Det här kosseriet kallar jag humor i allmänhet och västgötskt sådan i synnerhet. Det ska alltså handla om humor i olika schatteringar. Jag har, kanske inte ni ser, men jag har ett notställ framför mig här med lite kom ihåg-lappar. Det är ju så här att när man börjar bli gammal, när innerslangen tittar ut här uppe och man börjar bli gammal, så måste man ha lite stöd för minnet, och därför har jag det framför mig. Och på tal om minne, ja förresten, det var så här att jag var ute på ett ställe med den här notstället, och då kom det fram en farbror till mig, så sa han att du kan gå med i våran sångkör. Jaså, varför det? Jo, du har ju notställ. Ja, hur går det till dem med den här kören? Jo, vi träffas på måndagkvällar på Stadshotellet och så äter vi en god middag, ett par supa till det och kaffe och konjak och ett par slänggroggar. Ja, men när sjunger idag? Det gör vi när vi går hem, så du. Så att jag kom inte med i den kön. När som sagt, det här med minnet, det var i Falköping, så var det tre gubbar som fyllde år samma vecka. De var precis jämngamla. Och de fyllde 60. Och då sa de, vad ska vi heta på nu när vi fyller 60? Jag tycker vi går till Stadshotellet. Det är så många snygga töser att titta på. Ja, det gick dit då. Gubbar, de var friska, så de blev 70. Vad ska vi göra nu när vi fyller 70 då? Jag tycker vi går till Stadshotellet. Där har de så god mat. Ja, det gick dit och åt sin 70-årsmiddag. Tiden gick och det blev 80. Vad ska vi heta på nu när vi är 80 då? Jag tycker vi går till Stadshotellet. Det är så behändigt att komma in där. Ja, och det var där och firade sin 80-årsdag. Sen blev det 90 gubbar. Då var det gamla och skryckliga. Var det. Så, vad ska vi göra nu när vi är 90 då? Jag tycker vi går till Stadshotellet. Där har vi aldrig varit. Det är minnet som är illa ibland. Jag sa inledningsvis att humor, och humor, det kommer från det grekiska ordet humores och kan lätt översättas till kroppsvätska ungefär. Och jag tror det är så här att när vi blir glada och pigga och hör någonting roligt och skrattar gott, så sätter det fart på lite bakterier eller vad det nu är i kroppen som gör att vi mår väl helt enkelt. Och det framkallar glädjekänslor, och vi mår bättre och vi tycker livet är ganska trevligt. Det fladdrar gott i livets gardiner. Och när det gör det, så tror jag att det här skrattet förlänger livet. Jag tror att det är så enkelt. Sen är det så här att det krävs lite sinne för humor för att man ska trivas med humor. Och den varierar. Den varierar med ålder och kultur. Och unga har en sorts humor och äldre en annan sorts humor. Men det finns de stackare som är humorbefriade. Fy skön, de har inte roligt, det kan tala för. Sen skiljer man på olika sorts humor. Man säger ibland den icke-verbala humorn. Och då är det när man ser till exempel Mr. Bean på tv. Man ser en clown eller man ser en rolig komisk situation. Det sägs inte ett ord. Utan man bara iakttar någonting som ser väldigt dråpligt eller roligt ut. Följaktligen finns det någonting som heter verbal humor. Det vill säga där det sägs någonting. Och den kan delas in i olika schatteringar. Där har vi har crazy humor, vi har ironi och parodi och satir och sjuk humor, självironi, svart humor, inte minst vitsar. Och inte minst underbältet humor, det är lättköpta segrare. Sen är det någonting som heter lyteskomik, och det är inte bra. Man ska aldrig någon gång idka humor mot någon som har någon form av handikapp, det gör man bara inte. Däremot kan det bli ganska roligt om någon som man kan gärna skratta med. Jag hade en god vän som blev blind i vuxen ålder. Och hon ägnade sig åt att åka runt till skolan och berätta om sitt handikapp för skolbarnen. Och vid ett tillfälle så var hon i Vartofta. Och när hon var där så berättade hon detta, och sen frågade hon barna, nå, vad ska ni göra nu? Ja, nu ska vi ha syslöjd. Jaha, får jag gå med och titta? Ja. Hon gick med och tittade ner, och som hon sa, och hon har berättat det för mig själv. Och sen kände jag, jaha, det är körsting du har där. Ja. Vad är det för färg på duken? Är du färgblinder och? Säger pojken. Det så kan man skratta med, tycker jag, när den handikappade själv som berättade. Jag sa innan att humorn är olika landsändar, olika länder. Du måste ju få ett exempel från Norge till exempel. Det var en sån här församling där man skulle då, en hade blivit frälst och han skulle döpas i den närbelägna sjön.
Och pastorn tog med ner till, åkanten där och så sa han, well, son, nu när jag döpt ner dig så må du se Jesus. Ja, eller? Och han doppade ner i vattnet och fick upp honom. Såg du Jesus? Nej, det gjorde jag inte. Så. Han doppade honom en gång till. Såg du Jesus denna gången? Nej, det gjorde jag inte. Och tredje gången höll på att dränka på högstackaren och fick upp. Såg du nu Jesus denna gången? Nej, det gjorde jag inte. Är det helt säker på att det var här han försvann? Så att han, jag tror inte han var så förfärligt troende, men så riktigt ärlig. Finland, ja, de har också sin form av humor. Och det fanns en spjuver till president som heter Kekkonen för länge sedan. Och det hände sig att presidenten i Frankrike, De Gaulle, skulle göra statsbesök i Helsingfors. Och han kom dit och De Gaulle hade den egenheten att när han gjorde sådana besök så skulle han lägga ner en krans på den okände soldatens grav. Det är bara att det finns ingen okänd soldats grav i Helsingfors. Men Kekkonen var inte dum. Han släpade ut gubben till Sibeliusmonumentet. Och där fick han lägga ner sin krans och det var högtidligt värre. Men på kvällen så kom ju till och med De Gaulle underfund med att det var inte okända soldatens grav. Det var ju Sibeliusmonumentet. Jo, nog var det Sibelius. Men som soldat var han tämligen okänd. Så han klarades ju den situationen. Det går det Kekkonen. Nå, om vi då skulle gå in på olika landsända i Sverige på humor, ja. Någon som har hört en rolig gotlänning? Ja, så var Babben Larsson då kanske. Blekinge, finns det någon roliga därifrån? Ja, det är magert måste jag säga. Och Stockholm, ja, det är allmänt högfärdiga, det är inte så mycket humor där uppe. Och Skåne då? Ja. De frågade förresten i skolläraren. Nå, barn, kan ni säga någonting om Skåne? Ja. Det är lite gulare än renat. Och det hade ju pojken onekligen rätt i. Det är det. Som sagt, Skåne är bra, men det är allra bäst på flaska kanske. Men de har lite knepiga fördomar, det må jag ju säga, i Skåne. Det satt en stor, tjocke, fet godsägare på gårdskontoret och rökade en cigarr efter middagen. Så knackade lite försiktigt på dörren. In. Ja, steg in. Ja, god dag, far. Jag skulle vilja tala med far om en sak. Ja, sätt dig på, sätt dig. Jo, far. Det är så att jag ska stå och gifta mig. Ska du gifta dig på? Men det var ju trevligt. Det blev det bröllop. Jaha. Och vem är det du ska gifta dig med? Jag ska gifta mig med Bertil. Med Bertil? Är du rent rosenrasande pågarackade? Han är ju socialdemokrat. Så sådana fördomar har man i Skåne. Nå, sen har vi Närke. Det är gnällbältet där. Det är tråkigt. Yan, Anna, allting är tråkigt där. Men Småland, där är det mer roligt. Och jag tror att Albert Engström har nog påverkat där och blivit påverkad av den småländska humor. De är ju kända för att vara snåla smålänningar, men de har också en god portion humor. Det hände sig att pappan ringde till Dotila som studerade i Lund och sa att jaha, nu är det så här, Tyst lilla, att mor och jag har varit gifta i 35 år och nu har vi bestämt oss för att vi ska skiljas. Nej, vad fan, det var det dummaste jag har hört, vi inte ska skiljas. Ja. Så är det i alla fall. Du får ringa till bror din och berätta detta så han blir varse detta. Och ringer till brorsan som studerade i Uppsala. Pappa ringde och sa att mor och far sig skiljas. Har du hört så dumt? För att gifta är 35 år. Det var det dummaste jag har hört, sa brorsan. Jag ska ringa till dem. Och han ringer ner och pappa svarade. Jag hörde till syster min att ni har fått för i mor och far att ni ser skiljas. Det var det dummaste jag har hört. Nu kommer vi hem så vi får prata igenom det här ordentligt. Haha. Gick han ut i köket. Emma, bägge barna kommer hem till jul och de betalar resa själva. Det är smålänningar i ett nötskal. Nå, sen ska vi titta i norra änden på Sverige. Norrlänningar, de har en viss form. De säger inte mycket. De säger ett ord i vecka. Det blir mycket sak på det också. Men som sagt, vad de är fåordiga och mycket bestämda. Nu i början på förra året så när det var coronan bröt ut så var det en gubbe som skidade ner till Jokkmokk där provinsialläkaren sa jag skulle vaccineras. Kastreras. Inte kastrera vid folk här, är du tokig. Doktorn hör vad jag säger, jag ska kastreras. Nej, inte det gör vi inte. Ja, det gör så är det. Ja, jag är uppe på hänken och fram med skalpellen och han ska av grejerna, fick den plats på sig hem och till katten. Han skidar hem så möter han Jon i granngården. Ja, så du, vad ska du hen? Jag ska nu vaccineras. Jäklar, så var det hette jag. Så det kan bli det.
Och jag har jobbat med revy i många herrans år, och vid ett tillfälle så skulle jag upp till Boden. Och då flyger man till Luleå, så tar man taxi därifrån upp till Boden. Och jag landade där uppe, gick fram till första taxibilen och så sa jag, så du kör mig till Boden. Jag satte mig i framsätet och jag menar, jag sitter inte där och håller tyst i flera mil, det går ju bara inte. Utan jag var frågade, är du kört taxi länge eller? Är det din taxibil? Är du gift och bosatt i Luleå? Har du barn och? Hur många då? 7. Jaha, vad heter de? Olika. Det blir inte mycket mer sagt på den resa kan jag tala om. Och på tal om inte sagt någonting så satt det två gubbar på och metade uppe i Norrland på någon sjö någonstans. Och så man inte sagt ett ord och så rätt vad det så säger den ena att jag ska skilja mig. Varför det? Tanten hemma har inte sagt ett ord på 2 månader. Inte ska du skilja dig från henne. Sådana kärringar är hopplösa att få tag i. Det är norrlänningar i ett nötskal det. Nå, sen ska vi närma oss Västgötland. Och då hamnar vi i Göteborg naturligtvis. Och Göteborgs humor är ju fantastiskt. Göteborgarna, de är kvicktänkta, de är snabba i tanken. Och de har en härlig humor måste jag säga. Och för länge sedan så var det modernt för att damer skulle ha en lite trekvartslång kjol med knappar i bak. Och det var en tanta som stod på Kungsbrosplatsen i Göteborg och skulle på spårvagnen, men hon kom inte upp för hon var för smal i kjol. Så hon böjde sig bak där och knäppte upp 2 knappar och nej, det gick inte då. Hon böjde sig en gång till och knäppte upp 2 knappar till. Det var en gubbe där bakom som resolut lyfte upp tanta på spårvagnen mot Mölndal. Vad gör ni? Otäcka krav sexuella närmande. Och det sa hon säga som har knäppt upp 4 knappar i min julf. Sånt sker bara i Göteborg. Jo, Karl Osborn, ja. Karl han hade träffat Osborn på fredagkvällen. Var du va? Sa Osborn. Jag har fått jobb, sa Karl. Har du fått jobb? Då var det tråkigt. Vadå? Jag har fått jobb på Volvo i Floby, säger du. Säger du det? Säger du det? Floby, vad ligger det du? Ja, jag vet inte så noga, men jag tror det ligger i Afrika. I Afrika? Varför tror du det? Och jämte mig på bandet jobbade en neger, han cyklade in på middagsrasta. Så mycket kunde han om geografin. Sen har vi Värmlandshumor. De ligger väldigt, väldigt nära Västgötahumor. Och ni måste ju få ett exempel där från Värmland. Och det var så här att det gick ett rykte där de hade tjuvskjutit en älg uppe i trakten utav Torsby. Och det fick Fjärsman reda på och han bestämde sig för att detta ska beivras. Så han fulltankade sin gamla PV och bar iväg upp mot den här stället där man hade tjuvskjutit älgen. Men så när han kom närmare byn så tänkte han, det är kanske dumt att köra ända fram, det kanske varsnar, men jag ställer bilen här så går jag sista biten. Och det gjorde han. Han knallade iväg och kom fram där till byn och sa, ja det var landsfiskalen i Torsby här, vi har hört att ni har tjuvskjutit en älg, så jag gör husrannsakning här. Ja, det går då. Och han letade. Han letade i källare, vind och överallt, han hittade inte så mycket som en olaglig köttbulle. Men han hittade en hembränningsapparat och den beslagtog han. Och tog den där hembränningsapparaten och gick tillbaka till bilen igen och satte hembränningsapparaten i framsätet och skulle starta. Då var plötsligt all bensin bort ur bilen. Det var ju besynligt, det var ju fulltankat när jag får hit. Ah, det är redigt och rekorderligt folk i byn. Jag får säkert köpa 5 liter bensin så jag kom hem. Gick tillbaka till byn igen, bara för att köpa bensin. Jajamän. Han fick en dunk bensin och gick tillbaka till bilen igen och följde på i bak. Och så satte han sig och körde hem. Då var hembränningsapparaten i framsätet borta. Istället låg en stor gråpapperspaket. Så låg där, han öppnade den och där låg en stor, saftig, fin stek och så låg en lapp att hembränningsapparat har vi bara en i byn men vi har en fruktansvärd massa älgkött. Det är värmlänningar i ett nötskal det. Nå, nu ska vi hamna i humorns mecka i Västgötland. Kanske allra mest i Skaraborg, jag vet inte, men i varje fall i Västgötland. Det är humorns mecka. Och varför är det det? Jo, jag tror att det är så att det bor på Västgöten, det bor på oss Västgötan helt enkelt.
Jag har inte gjort några akademiska studier på det här, men jag har haft funderingar kring det. Och jag tror att det är så här att västgöten, det är en livsfilosof. Han har förmåga att se det lite filosofiskt på livet överhuvudtaget. Och västgöten, han är underfundig och han är klurig med sina svar. En västgöte, han kan min själ ge svar på tal om det skulle behövas. Västgöten är ekonomisk, men han är inte snål. Men rätt så var rätt. Ordning och reda. Och västgöten är ibland väldigt, väldigt rolig utan han vet om det själv. Och det gäller hon nog för all del. Västgöten är jordnära. Vi låter oss inte imponeras. Vi står med fötter där, inte på jorda, utan en halv meter ner i. Och därifrån ser vi på livet. Vi är suveräna, vi västgötar, på att klara oss ur knepiga situationer. Sen får några exempel på sen. Vi skryter aldrig. Vi säger som det är och gör som det ska vara. Och vi återberättar bara sånt som vi säkert vet är sant. Det vill säga sånt som vi har hört av andra, läst dem i tidningar eller iakttaget med egna sinnen. Då vet vi att det är sant. Då kan vi återberätta det. Och sen har vi detta underbara begrepp, västgötaklimax. Jag vet inte om ni har funderat på vad en västgötaklimax är, men om jag beskriver det kort så här, att det är en stegrad förväntning som blir dumt på slutet. Ungefär så. Man frågade till exempel barna i skolan, nå barn, kan ni säga tre högtider på året? Ja, jul och påsk och brankons körvafest. Det var tre högtider och så blir det dumt på slutet. Men den allra dråpligaste västgötaklimaxen som jag har träffat på tror jag är när det var lantbruksutställning i Axvalla för många år sedan. Det var festen föregångaren till Elmia i Jönköping, den utställningen. Men hur som helst så var det lantbruksutställning i Axvalla. Då satte man upp affischer naturligtvis. Och då stod det så här på de här affischerna. Program. Lördagen den 3 september. Lantbruksutställning i Axvalla. Program. 11.00 landshövding och kommunalmän anlända. 11.15 hästkreaturen anlända. 11.30 nötkreaturen anlända. 11.45 svinkreaturen anlända. 12.00 gemensam lunch. Det är en klassisk västgötaklimax det. Jag sa att vi är västgötar, vi är lite filosofer. Och jag tycker det ligger väldigt mycket filosofi i den där när pappan skulle varna pojken som skulle gifta sig. Det skulle du veta, pojk. Att gifta sig, förstår du. Det är precis som att gå ut i markerna och hugga sina julgran. När du väl har fått i kullet vackert exemplar så ser du ett som är snyggare. Men kom ihåg att hugget är hugget, pojk. Jag jobbade på Radio Skaraborg som kursör i många herrans år och hade då kontakt med Kalle Thelin. Och Kalle Thelin, han var ute och intervjuade en farbror en gång ute på Vista någonstans som var gammal. Och han frågade honom, hur var det nu att vara smålantbrukare förr i världen då? Det var slitsamt, det var det. En skulle ju sköta skogen och röja i den och ta ner och köra hem och såga upp och... Sen så lade plöja och harva och så och skörda och så var det slötta. Och sen så lade handla och diska och laga mat. Och... Alltså, frun kanske inte var så stark. Jo, det var ju det hon var, så då. Och så hade han ett, den stackaren. En annan livsfilosofi tycker jag är charmig. Den här husbon som hade bjudit in drängen på juldagen på en julasup i Finnesalen. Och nu de satt där och han fick först en sup i ett ben och så fick han en sup i den andra. Det kanske blir någon mer, det vet jag inte. Men det var lite grann kvar i den där liten och drängen tittade länge på flaska och på husbonden. Nu husbonden skulle vilja säga att en sup för mycket, det tycker jag är precis lagom. Och jag tror nog att han fick en till med den inställningen. Jag gissar det. En annan sån här lite underlig livsfilosofi, det är kanske en lilla gumma skulle gå till kyrka på söndagen. Hon hade klätt upp sig i sin fina kappa och hatt med flor på och psalmboka i näven. Och som vi alla gör så ställer hon sig framför spegeln och börstade sig lite buss och hon såg höfselig ut. Och när hon stod där så grinade hon upp lite grann. Hon hade tappat ena framtand, mätt i fram här, hon tappat ena tand. Hon stod där och grinade upp sig framför spegeln.
Ian Anna var den tannan som fattas syns väl. Att hon hade 28 tänder till, det har hon inte märkt till. Jo, jag sa innan att vi är underfundiga och kluriga i våra, och vi kan ge både våra frågor och våra svar. Och jag tänker på när Frank Lindström var uppe här i trakten ute Börstig och intervjuade folk med olika dialektala ord. Så frågade han där ute på stället, här på trakten säger ni jag dog eller jag dödde. När vi är döda säger vi i regel inte nött. Det har nog Börstigsborna rätt i, det tror jag. Och på tal om Börstig, ja. Kommer ni ihåg när det brann i Börstig på 60-talet? Det eldade laggårdar någonting så alldeles fruktansvärt. Och skolläraren i grannbyn där han hade råkat ha vid ett tillfälle ha vid den här tiden ha lektion, och då frågade han barnen, nå barn, är någon som kan säga vad kortslutning är för något? Ja. Kortslutning är sånt som blir i gamla laggårdar som är högt försäkrade. Och tänk att det tror jag han hade rätt i när det gällde Börstig i varje fall. Jag sa att vi kan säga ifrån, vi kan vara underfundiga i våra svar. Jag tänker på en pojke i Falköping som var ute och han hade blivit pappa. Han knallade runt med sin barnvagn och sin lille pojk. Där så mötte han kompisen. Och så blev då skrävlar naturligtvis igen. Tycker du inte att det är en fin pojk jag har? Han tycker inte han är lik mig? Ja, det kan det hända att han är lik dig. Det växlar bort bara, han är frisker. Det var den. Den pojken har växt upp. Sen så småningom så frågade han pappa. Pappa, hur mycket väger en fis? Ja, den väger inget. Usch, då har jag bajsat i byxorna. Det var samma pojk. Nå, vi ger kluriga svar på tal som sagt. Och vi får sista ordet också. Vi kan bita ifrån om det behövs. På Herrljunga station så står det tåg mot Stockholm och tåg mot Göteborg. Och då kom det en boråsare och tittade på det där. Varför står det inte tåg till Stockholm? Kom det en stationskarl där, så han frågade, min gode man, får jag fråga dig, varför står det inte tåg till Stockholm och till Göteborg? Det står ju emot här. På denna station vill vi inte utlöva mer än vi kan hölla. Det tycker jag var rätt radikalt i Herrljunga det. Och i Falköping hade vi en damekipering, där kom en tanta indammades där och hade fått sett. Jag ville prova den klänningen i skyltfönstret. Ja, det går bra, men vi annars har vi provhytter. Så vi säger ifrån ibland. Och i Skara, vet ni, där var alla de här handlare som var kända för att han blev ovän med kunderna stup i kvarten. Och vid ett tillfälle så var det en odalman från Synneby som kom införandes där, och det stod inte länge på för ni rök ihop någonting så alldeles fruktansvärt. Och då säger han handlaren att i bönder, i blir dummare och dummare för var gång ni är inne i stan. Och hundra centil blir då som bor här inne för jämna. Han kunde bita ifrån den och det är bara så. Ja, det gäller att vara fyndig. På tal om kompisar. Så hade jag en kompis som var, när han hade varit ute och rullat hatt och kom hem lätt bestänkt, om jag säger så. Då öppnade han första dag och så ropade han in och så sa han, börja nu självkärring så jag hittar till sänga. Det var hans sätt att göra entré på den natta. Ja, jag är nog på den här också, för den är lite grann i bälteskanten. Men saken med den att det var ett ung par som skulle gifta sig. Och gifte sig också. Och hur det nu var så när bröllopsnatta kom, så det var på den gamla goda tiden, så det hade inte varit ihop innan. Men då på brudsängen så klädde det oss. Då fick hon se bruden att han hade amputerat ena foten. Jösenamn, men det kvittar ju. Bröllopsnatta är klart bra. Men på morgonen, då springer hon ner och ringer hem till mamma och säger, mamma, han hade bara en fot. Det så du var glad för tus, lilla, för far din hade bara fyra tum. Så vi kan se saker på olika. På tal om giftermål, ja, det var piga som skulle gifta sig. Så säger jag, så gifta mig. Då säger husmor, jaså, skulle det bli bättre det? Nej, men oftare hoppas jag. Så det ligger någonting i. Ja, och Tidaholm, ja. Det satt en jude och Tidaholm hade badat bastu. Så fick juden se. Ja, så du är omskuren du och. I Tidaholm kallar vi det slitage.
Det är lite skillnad det, som sagt. Jag sa att vi västgötar, vi är ekonomiska, vi är inte snåla, men vi är mån om det, och rätt svar rätt, och vi vill göra rätt för oss. Smålänningen, han säger, detta kostar inget. Och vi västgötar säger, det kostar detta nöt, eller vad säger jag, betala. Det är en liten viss skillnad på det. Sen har jag en kompis, jag tycker han kanske går lite snål i överkant. Han sätter till potatismjöl, till brännvinet, till koka kräm på det, så blir han både mätt och full, säger han. Det tycker jag är att ta i lite kanske. Men vi är noga där med att det ska vara ordning och reda och tesak gäller. Skoleläraren, han hade kristendomslektion, och då frågade han barnen där, nå barn, vem var det som rev Jerikos murar? Ja, det var inte jag i alla fall, vad den pojkalusen sa. Jag tyckte skoleläraren var rätt roligt, så att han bevarade detta i minnet, och så var det sådana här kvartssamtal sen, ett tag efter. Och då berättade han detta för pappan som var där, alltså att pojken hade sagt. Ja, nu, vi har ju försökt att lära pojken att vara ärlig och rekordelig och ta ansvar. Men där säger han att inte han har revet muren, så får vi hålla det för troligt. Det blir ju ännu dummare. Men då satt han med i kyrkofullmäktige skoleläraren, när det var nästa sammanträde som... berättade han för ordföranden vad pojken hade sagt och vad pappan hade sagt. Ja, jag ska ordföranden att jag känner ju inte pojken, det gör jag inte. Och jag vet ju vem pappan är, men jag känner honom för att vara en ärlig och ekodelig människa. Och jag får ju säga det att säger pappan att pojken inte har revet muren, då stämmer nog det. Då får jag stämma, betala reparation, länge till jag vet. Så han visste inte som om Jerikos mur hade den gubben heller. Ja, att vi är mån om att alltså vara rättvist, det säger jag. Jag jobbade ett tag på Skara kommun, och där hade vi den goda vanan att när någon fyllde 50 år, tror det var, så salade vi en 50-lapp var och skrev på en lista i telefonväxeln, och så småningom så gick vi till bokhandeln och köpte en sån där kuvert, ni vet, som en stappa nya blanka fina pengar i. Och så köpte vi blommor, och så gick vi hem, och så uppvaktade vi då vår kompis. Och när vi hade hurrat och sjungit som man gör, så började han, kunde han inte stura sig, så han öppnade kuvertet och började räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 10, det fattas en 50-lapp i kuvertet. Ja, men du vet, vi köpte blommor och de säljer för skrån, inte jag betalar. Det är vad målnumret är. Ja, kära barn, jag nämnde också att vi är västgötar, vi kan vara roliga utan att vi vet om det. Och ni måste ha fått ett par exempel på det också. Och jag tänker på den lilla gumman som låg på hemmet där, och det hade varit, lägger det gamla så tidigt nu, så att hon låg där, och så kom syster in. Syster, jag kan ha fått sövepiller. Nej, det får du vänta till nattpersonalen kommer. Ja. Får jag försöka hålla mig vaken till dess då? Det är ju vad roligt utan att veta om det. Och en kom och frågade en annan nordrumman. Hur är det dote? Vad blev det av henne då? Jag har inte sett henne. Ja, hon går på en hushållsskola, så hon lär sig laga mat och diska och duka och sånt. Duka? Och så hon lär sig duka, för hon kan ju inte ens simma. Och Oskar och Emil, ja, i Folkabo. Pojkar i Folkabo, de träffades och tittade på lantbrevbäraren var en dag. Och nu, det tyckte de var tråkigt. Så Oskar, de tyckte, nej, kan vi inte hitta på någonting roligt? Kan vi inte göra något? Ja, så det var då. Jag bildade en sångkör. Ja, tyckte gubbar. Ja, då bokade jag bygdegården, så träffas vi på onsdag kväll. Enda som kom, det var Oskar och Emil. Men det sjöng. Oskar och Emil, det sjöng onsdag, men så en dag så säger Oskar, Emil, jag undrar hur detta låter. Ja, så Emil, det undrar jag också hur detta låter. Sjung du, sa Oskar, så jag går ner och sätter mig och lyssnar. Och Emil sjöng och Oskar gick ner, så kom ner för att höra detta låter fruktansvärt. Så det blev inte mer där. Roligt utan att veta om det själv, ja. Jag kommer att tänka på tanta berättade om katta. Jag har ju sett katta, förstår jag. Katta kom infärandes genom första, genom köket och in i stora salen och la sig på matta och stendog.
har aldrig hänt förut. Det är det. Jag sa innan att vi är jordnära, vi är västgötar, vi imponerar sällan och vi rubbas inte i första vändan på någonting. Utanför Sparlösa stenen så stod det tre pojkar och hängde på gärdsgården och det kom den utländska bil och vevade ner rutan och sa: "Do you speak English?" "Mm." "Sprechen Sie Deutsch?" "Sehr gern." "Parlez du français?" Så han vevade upp rutan och for iväg. "Ja, du, Ernst, kanske så går några kvällskurser nu och lära sig lite språk och sånt. När det kommer turister och sånt." Det var länge nöttat. Den han kunde ju tre språk, han hade inte nöttat till nött. Så det blev nog, det fick nog bli på västgötska. Ja, det var där ute det hände, ja. Det var en gård där utanför som hade gått med i det här, bo på lantgård. Och nu är det kommit hit till Stockholmsbarn en söndag kväll och de skulle se hur det gick till på lantgården. Och på måndag morgon så skulle du gå ut och titta på gården. Och när de kom ut där på gata, som vi säger, precis då så det tjurn till. Och då hade du aldrig sett någonting sånt skådespel, så att det blev stående att titta på detta. Så rätt vad det så säger frun: "Lantbrukaren, får jag fråga en sak?" "Ja." "Hur många gånger klarar tjurn det här, om vi säger under en vecka?" "Ja, så det var nött till tjur så vi handlade upp ett en tre gånger i veckan ungefär." Där hör du. "Lantbrukaren, får jag fråga en sak?" Ja. "Är det med samma kossa?" "Nej, för helgete. Där hör du. Det är skillnad det. Det är som sagt sådana vi är. Och jag sa innan att jag lovade att vi ska klara oss ur knepiga situationer. Det är vi västgötar fullständigt suveräna på. Jag tänker på när uppe i berg där uppe, ni vet, upp mot ledartrakten där borta, så hade Olsson varit inne i Skövde och på Systembolaget och klev av bussen och som han skulle gå hem med sina pösser och fick han se att det ligger Jansson i och rensar rabatter. Och Jansson, det var en riktig knurig rackare, så han visste inte hur han skulle komma förbi. Men han gick i berg och sa: "Ja, så säger jag, har du varit inne i stan?" säger jag. "Ja, och du har varit på bolaget?" säger jag. "Och kanske så bjuder på en sup då." "Du, denna liten har jag ihop med Söderlunds, förstår du. Och Söderlunds ligger överst så det går inte." Så han klarade sig ur den situationen. Och klarade sig ur en knepig situation, det gjorde de något i Karleby en juldag. Eller två damer rättare sagt, på inte juldag utan en julfest. Saken var den att man hade en julfest där före jul och med skinkesmörgås och gröt och sånt där som det brukar vara på julfesten. Och det var så trevligt på alla sätt och vis, men så var det då två tanter som skulle gå hem. Och grejen var att alla karlar skulle vara klädda till tomte och alla damer och kvinnor skulle vara klädda till Lucia. Så hur det var, så var det två tanter där, Lucia-klädda, som skulle gå hem över Oslo mössor. Och när de kom ut så varsnade att en tömte kom bakom dem och de kom närmare och närmare. Så det ökade steget. Tömten kom närmare och det är nästan halvsprång. Så rätt var det framme vid kursen i Tiap. Och så rena tanta mot högstenat och en på andra hörlet. "Vad ska vi göra nu? Tänk om tömten hinner fatt någon av oss." "Ja, så vi är. Vi gör så att vi skyndar oss hem, så ringer vi till varandra när vi är hemma helbredade." "Ja, sagt och gjort." Det skevade iväg tanterna och så gick det en stund, så ringde: "Hur gick det för dig?" "Jojomän, tomten han är fatt med." "Nej, gjorde han det? Vad gjorde du då?" "Ja, då upp kjortel till midjan." "Nej, men käre barn, så kan han inte göra det. Vad gjorde tomten då?" "Han drog ner byxorna till ankla." "Nej, men käre barn, så du bär det till. Det är riktigt skämmigt. Varför gjorde du så?" "Det ska jag tala om för dig. Att en Lucia som har kjortel i midjan springer mö fortare än en tomte som har byxor över knäna." Så damen, ni som hör och ser det här, upp med kjortlar så klarar ni om det blir någonting sånt. Och klarar sig ur en knepig situation, det gjorde pojken i musikkåren i Falköping. Saken var den att det var kungligt besök och de skulle upp till Mösebergs kurort. Och han skulle välkomnas, den här prinsen, med att musikkåren så spelade jag. Det var järnvägarnas musikkår. Och hur det nu var, så sa ju en till, sa tamburmajoren, var en folkilsken konduktör, han sa: "Nu ska vi spela en trudelutt. Och sen ska vi hurra fyra gånger."
Och då säger hurra fyra gånger. Och jag slår huvudet av den som hurra en gång för mig, så jag vet det. Ja. Och de övade på hurringar, de övade på spelningar och de tränade och höll på. Och så kom då själva dagen. Och de hade ställt upp sig utanför portgångar där, så kom kungligheter i landån. Och de spelade trött i lutten och så blev det ett fyrfaldigt leve. Och tror ni inte att Ernst i svängen han hurrade en gång efterpå. Och kungligheter kom inte in i första, så var tamburmajorn framåt och struputtag på en. Jag sa ju till det pojkarslyngle så det bara hurra fyra gånger. Jag hurrar bara fyra gånger, men jag kommer aldrig med i första vänner. Han klarade sig ur den situationen. Ja, Skara nämnde jag innan. Det var en nunna som kom in på Systembolaget i Skara och ville köpa whisky. Nej, det vet jag inte om det passar att en nunna köper whisky. Nej, det går nog inte. Ja, men det är till abbedissans förstöppning sen. Jaha, ja, det gick bra, så hon fick köpa sin whisky. Dagen gick och det gick så långt så Systembolaget stängde och han, chefen för bolaget, han skulle gå hem över Stortorget i Skara. Då får han se nunna stå och stötta sig mot en av träna. Plakat fyller. Han blir lite förnärmad. Han gick fram, hörru du sa att den där visken skulle vara ett abbedissans förstöppning. Ho. Och jag tror hon kommer att skita i byxorna när hon får se mig då. Så det hjälpte nog det också kanske, jag vet inte det. På tal om det, ja. Det var en som låg på sitt yttersta och så var en kompis till honom och hälsade på honom. Och så sa han, ja du, det är inte långt kvar nu då, men så du vill göra mig en tjänst när de har grävt ner mig. Ja, det kan jag göra. Så. Vill du köpa en flaska whisky och slå det på min grav? Ja, det kan jag göra. Har du något emot att den passerar mina njurar först? Det är ju att vara illmarig det, skulle jag vilja säga. Men kanske det allra lyckades det klaras ur, det tror jag är när Ernst och... Nej, Gustav Vellna i Folkabo. Vi hade sålt då Kretra. Och de firade bröllopsdag, 50 år i bröllopsdag. Då säger Vellna att, Gustav, kan vi inte göra någonting? Pengar har vi och vi har inga Kretter att passa. Kan vi inte göra en resa? Jo, kanske det, säger Gustav. Och han åkte in till Tidaholm och köpte en teaterresa till Stockholm. Och det var ju väg med buss och det var mycket trevligt folk på den här resan. De stannade i Arboga och drack kaffe och kom upp till Sergels Plaza och gick in där och sa till. Och Gud, Jesu namn, vad här var grant, just där var du sett skinnsöffer och kristallkronor och Jösse namnet, vad här var vackert. Ja, så här var fasa grant. Kom du upp på rummet och Jösse namn, titta här var fint, Gustav. Karameller på kudden och telefon och tv. Och sick en spegel, Gustav. Har du sett så stor spegel? Ja, väldigt stor, sa Gustav. Och här är ett badrum, Gustav. Jössarna, jag tror att jag ska bada om med resdammet. Kan inte du gå och sätta dig i reception så länge? Jo, sa Gustav. Och han gick ner och satte sig i reception. Och han satt och bligade på folk. Det är rätt roligt att bliga på folk. Det kom den ena efter den andra och knallade på. Rätt var det så kom en liten skrynklig tant och staplade fram där med sin käpp och klappade till väggar och väggar for isär. Och tanta in i hörnet och väggar gick ihop igen. Och i herrans namn tog kärringar vägen, tänkte Gustav. Han satt och bligade på den där väggen länge. Rätt var det plingade till och ut kommer den tösa bit i kortgott och högbystad och gled förbi Gustav. Då gick Gustav fram till receptionen och sa, hörde du skulle inte vilja vara så chanktid eller köra min kärring innan vänner i det hörnet i väggar då. Det var den erfarenhet han gjorde. Men så var det på teater i alla fall, Gustav. Och hur det nu var så när du kom hem efter teatern, det var fasat trevligt teater. Så när det ju så att vi pojkar har lite lättare för att komma i kul så att säga. Vi behöver inte sminka oss, tösa där, de har alltid massa pussel för sig på toaletten innan de kom i kul. Så Gustav hade lagt sig och Emma kom ut ifrån toaletten och hade köpt en ny särk till dagen till ära. Och den så hon kränga på sig där framför den nya spegeln så fick hon se sig själv i spegeln. Kusse Jesu namn vad jag ser ut, Gustav. Bröst när de hänger och magen pötar ut och gropar är dårt. Och rävar lika bred som hönshuset väggar hemma, Gustav. Jag blir så deprimerad och säger någonting positivt om mig, Gustav. Ja, syna är det i alla fall inget fel på det. Så han klarade sig ur den knepiga situationen han gjorde.
Jag säger att vi skryter aldrig, säger som det är och gör som det ska vara. Det var en som var inställd för ärekränkning som sa, är det sant att ni har kallat kärnan här för träskalle? Ja. Jag sa att det var gött virke i honom. Är det sant att ni kallar dem fähund? Nej, det glömde jag. Så den, då är vi ärliga. Och i Tidaholm hände det. Jag hade satt en gubbe där på en uteservering och hur det nu var så fick de se en sån här sträng som är mellan gata och Tordan ibland. Och där var en gubbe som, en kommunalarbetare som kom och grävde ett hål och sen kom det en och följde igen hålet strax efter. Han grävde ett nytt hål och han kom strax efter och följde igen. Och så höll de på. Och jag tänkte, vad i herrans namn höll de på med? Så han gick ut och frågade dem, vad gör de? En gräver ett hål och du följde igen, sa han. Ja, vi planterar trä, sa han. Jaha. Men vad är han med trädarna? Han är sjuk idag. Men det gjorde sina delar, det gjorde de. Och i Tidaholm förresten. Jag hade en fjärsman för många år sedan som hade lite svårt med dräcken. Och det var när de där ballongerna kom, de kunde testa folk, om de var nöktra, de skulle blåsa en ballong. Och hur det nu var, det struntade, det var påhet som inte han tyckte var så där märkvärdigt. Men det kom ju ord uppifrån. Hörru du, vi har ingen statistik på att du har prövat den där ballongerna. Så då får du ordna det. Ja, det var länge att göra det. Så han åkte ut i Acklingakurset och gillade upp en poliskontroll. Och den första som kom där, det var målaren i Skultorp. Och den var inte nykter den heller. Ja, då ska du blåsa här så jag ser att du är nykter. Nej, det gör jag inte, som målaren. Du hör vad jag säger, du ska blåsa så jag ser att du är nykter. Nej, det gör jag inte. Då blåser jag och så åker du dit i alla fall. Så det var hans sätt att lösa den. Militär går ju inte att undvika när vi är i Skaraborg. Vi närmar oss slutet på det här. Men jag tycker att jag har pratat om alkohol och annat. Men det hände någonting unikt, nämligen på Axvalla Hed. Det var en överste som var nykterist. Och det är sällsynta översta som är nykterister. Men han införde en regimentsorder att den som har intagit alkoholhaltiga drycker ska infinna hos mig klockan 5 morgonen därpå. Nykterhet hade en steg betänkligt. Det var inte en människa som tog en dropp, varken på måndag, tisdag, onsdag. Men på torsdag kväll, då tyckte kupralen Kvek att nu fick det vara nog. Så han cyklade in till Skara och så upp till någonting så alldeles hissnesamt. Sen så låg vi hem, det var Rödjevägen. Och den vägen var både för lång och för smal. Så det tog tid innan han var hemma i Axvall igen och ställde upp cykel vid kaserngrinna. Tittade han på klockan, 10:05. Lika bra anmäla sig hos överste med samma. Så han gick till överste på stället och knackade på. Och ner kom översten i pinketöffel och nattskjorta. Och undrade, vad är det som står på? Kupalen Kvek så blev för anmäla att jag var fyllig igår, överste. Men ni är ju fortfarande berusad, karl. Jajamän, överste. Och det ska jag anmäla imorgon. Så det var hans sätt att hantera det. Vi ska runda av det här med två alldeles sanna historier. Antingen ni kommer att tro dem eller inte. Men de är faktiskt sanna. Den ena har Svedlund i Skara berättat för mig för många år sedan. Han var ombudsman för Högerpartiet och sedermera Moderaterna. Och han berättade att han hade varit nere på ett årsmöte i en högerförening nere på Varaslätten. Och det råkade vara ett årsmöte. Och då hände följande. De skulle ha val, gubbevars. Och så en ordförande, det var omval. Kassör var omval. Ledamöter var omval. Sekreterare, allt var omval. Det kom till revisorsuppleanter. Jaha, storföraren, kan jag få förslag på revisorsuppleanter? Vi föreslår Svensson och Gustav Bergqvist. Kan vi ta omval där dock? Ordförande, han Svensson, han dog ju i fjol, den kan väl inte välja? Det är inte så betungande, vi tar omval där också. Det är val den som redan var i himlen. Och den lär vara alldeles sant enligt Svedlund. Jo, sen har Ingvar Körk berättat för mig. Ingvar Körk kan vara journalist på Göteborgsposten. Och han berättade för mig en gång att han fick ett uppdrag att intervjua en snickare i Tibro. Och det var en sketsak för Ingvar Körk att intervjua en snickare i Tibro, kan tyckas. Problemet med detta var att denne snickaren, han var känd för han sa aldrig ett ord. Det var lögn att få gubben att prata. Och det visste Körk. Så han funderade hela resan från Göteborg och upp till Tibro. Hur i herrans namn han får gubben att prata? Nej, han kom inte på något.
Så han kom fram på gårdsplan och parkerade sin gamla bil där motorn kom den. En farbror i blåblus och vegamössa och så. Ja, det var kyrkan för Göteborgsposten. Vi skulle göra en intervju med Svensson här. Mm. Det var väldigt att ha en virkeliggande så ut. Har han egen skog eller? Mm. Och han har tagit ner det här hemma i egen skog då. Mm. Och plockat, sågat upp och barkat då. Mm. Ser väldigt fint ut. Mm. Så vi går ner i snickarboa kanske och titta. Mm. Och det var väldigt vad fint gödsen, vad fina maskiner han har, huvudbänkar och bandsågar. Vad är det han gör för någonting? Det ser ut som det vore trappsteg. Mm. Ja, så det är trappor han gör. Mm. Har han gjort många trappor i sin dag? Mm. Han kanske har gjort så många så lägger ni ihop dem så räcker det ena till himlen. Nej, för helget är kyrk, det är källartrappor jag gör, så du.